Det här är Tea Party. Prenumerera på den här kanalen och gilla det här klippet. Tack så mycket! Det är Nilsson på Lidingö, Gek. Hur är peppen då? Höstgolf? Så kan man komma upp till höstgolf. Ja, eller hur? Ja. Det ska bli kul. Det brinner någonstans också. Ja. Du sjuka att det kommer så här. För du som såg det på rangen, det kommer vita. Ungefär som, ungefär som en vulkan. Ja, det kommer regna ner här över, men vi kan inte se vad branden är. Hål, Lidingö med Nilsson. Nu ska man få se på golf. Mjukt och vindstilla på Lidingö. Ja. Jag tror på 66 för dig då. Cool. Ja. Jag gillar de här bunkrarna då. Jävligt snygga. Var det ett lim med järnfemman där från backtee från Sköld eller? Fjärde hålet, mycket vackert här från backtee. Nu är det Nilsson. Ta i nu då. Fult det här hålet idag. Oh, nice. Hur många under är du på? Nej, på va? På. Lite olikt det. Och inte var under. Nu är det fika. Det kommer det. Nu är det fika. Nu kommer det. Här är vår värld, Per. För jävla trevlig bana, Per. Ja. Som du är medlem på. Vad roligt att höra. Ja. Fina grinområden och allt det så här. Det är någonting med de här gamla banorna som är från tidiga 1900-talet. Eller hur? Lite... Ja, det skulle nog vara svårt att få mark till att lägga en ny bana. Det hade kostat en del, va? Varje gång jag filmar så gör det så jävla bra. Ja, eller hur? Varje gång jag filmar så blir det ett spett. Men kolla, det här hålet är också fantastiskt. Jäkligt trevlig dag på Lidingö Golfklubb. Lite långt från backtee idag. 18 här till exempel. 433 meter. Bollen stannade en kärra. Jag träffar grin, borde ha medalj. Treputta. Men, och nu är det lunch. Käka lunch, 10 minuter in till jobbet. Glömmer man bort att den är så, ligger så bra, den här banan. Nice.